Wow, Rikot folk, välkommen till en ny video, jävligt kul att ha er här. Idag är dagen kommen, dagen är här. Jag har haft min diet, jag har gått på min diet i exakt en månad. Det är 30 dagar sedan jag började idag, nej igår var det 30 dagar sedan. Och wow, det är helt sjukt. Idag får jag liksom börja käka liksom normalt igen. Det är många som har följt den här typ av serien. Det har lagt upp ett avsnitt liksom varje helg. Och liksom där berättar hur det går med dieten, det gymmar och så vidare. Och jävligt kul, tack till alla som har följt den. Och det här är liksom the final shit liksom. Idag ska jag käka gott, idag ska jag gymma. Idag kommer jag visa hur det ser ut här under och bara visa liksom hur jag förändras. Hur mycket jag har gått ner i vikt och så vidare. Och jag kommer berätta lite vad jag har käkat och så vidare. Så det är fett nice och det är mycket och så vidare nu. Så jag ska sluta säga ordet som Falle säger hela tiden. I alla fall, häng med ner. Vi ska käka god frukost. Det är helt sjukt. Den frukosten jag har ätit nu i 30 dagar, det är havregrynsgröt. Och typ en proteinbar till frukost eller typ två ägg. Jag har inte rört ett enda bröd, inte en enda macka har jag rört. Min bror står och dricker Nocco så här bakom kameran, fucking lallar ner. Klockan är i alla fall 12.18 och jag ska käka lite frukost nu. Och sen ska jag dra till Alpstig, sen ska vi käka något gott där innan vi drar och gymmar. Sen ska vi dra och gymma och sen det vi käkar efter gymmet gott folk. Oh my god, alltså ni fattar inte vad jag har längtat till det. Alltså jag har längtat till det så länge, till och med innan deffen var det länge sedan jag åt det. Och ni kommer se sen vad det är, det är så gott. Och glöm inte att lämna like på den här videon, prenumerera på kanalen om ni är nya. Om ni diggar det, gör och om ni har följt den här serien och vad ni tycker och så vidare, skriv i kommentarerna. Hur känns det, vad ska vi ha frukost? Bacon. Ägg. Bacon, ägg. Fan, jag vill ha så här goda mackor men vi hade inget. Nej, jag vet. Ej! För mig. Är det vad jag tänker? Är det cookies? Det är cookiesen. Vi vann lite på Gröna Lund från dagen. Vi hade allt hemma, vi delade ut lite också. Ja, vi delade ut lite. Så nu har vi lite, vi har marabokakor och allting. Så, alltså, du Oreo, fy fan vad jag bara vill ha tagit en sån här. Med mjölk. Med mjölk. Med mjölk, men jag... Alltså, jag dammade helt sånt där igår. Tjock jag. Oh my god. Bacon, ägg. Jag är så jävla glad. För mig, för mig. För att vi är klara med det, så då har vi en Sobaya, ni som vet, ni vet. Sobaya! Nu går vi in ett frukost. Inne. Går du med frukosten? Det är nice. Det går bra. Det är din macka, bam, lite bacon, ding. Så frukosten är klar, vi tänkte checka ut eftersom det är typ 17 grader varmt ut idag. Det är jättefint väder, så... Här tänkte vi sitta och käka, wham. Och Theo skulle torka av bordet för det var massa pollen och skit. Så dränker han hela bordet med vatten och det går inte att ta bort det. Alltså det är så här, det är som en jävla pöl här. Det är nice. Vi tog det här istället för smör. Varför inte liksom, det här är lite nyttigare tror jag. Ja, det är mycket och så lite mer smak också. Ja, verkligen, wow. Vi har bacon, vi har äggröra med såhär cream cheese. Inte crème fraîche utan cream cheese. Jag har en chai latte, jag har vatten, vitaminer, jag har bröd, bam. Och nu ska vi äta och må bra helt enkelt. Fy fan vad blött det var. Min är inte blött. Ja, men nu ska vi käka i alla fall så, wow. Just det, by the way, jag har tänkt såhär fett mycket på det. Jag vet inte, har ni sett det där som Jonas från RMM gjorde när han såhär... När han testade att äta där 1 kilo kött på... Texas Longhorn, ja, exakt. Jag tror fan jag kan klara det, helt ärligt nu. Jonas klarar inte det, men Theo tror också jag kan klara det, eller? Ja, det tror jag. Okej. Okay. Tror fan också det, kanske. Alltså kanske. Jag tänkte typ såhär, jag tar med mig typ såhär, jag och Joppe typ sitter där och så... försöker vi klämma det liksom. Det vore jävligt nice. Men... skriv om jag borde testa det. Vi har ägg, bacon och så har vi såhär... skinkost. Fy fan vad gott. Vi ser, jag smakar. Ja, nice. Tappa allting. Nice. Oh ja. Oh ja, där får en like, där får en tumme upp med. Nu ska vi i alla fall äta, vi ses sen. Ja, all right, nu blir det dags att dra iväg. Och fan nice, nu äntligen sticker vi. Det tog bara typ 2500 timmar som jag alltid brukar säga. All right, så du sitter väntligen i bilen och... All right. I alla fall, alltså det är riktigt varmt idag. Det känns som en riktig sommardag. Men Theo, vad ska du göra då? Jag ska till stan, damma lite uteservering, så nice, nyktert. Uteservering, nyktert, all right. Alltid. Och du ska göra vad? Ja, vad ska jag göra? Jag ska till Alpsig nu. Vi ska typ chilla lite, det är fint väder så vi är ute och kingar runt bara. Nu stänger vi här. Och sen så ska vi damma något käk, tror jag, något litet lätt bara, för jag blev ganska mätt på den här frukosten. Sen drar vi gymmar och sen ska vi käka en riktigt, riktigt nice buffémiddag. Och jag tror de flesta som kollar på videon vet vad det blir för typ av buffémiddag. Om ni känner mig riktigt väl, då vet ni verkligen. Så det är väl lite som planen för mig, men ja, vi syns när vi har Alpsig eller någon sån där skit. Jag har ingen aning, wow. Okej, jag står utanför Alpsigs port här och han typ, de har ingen kod längre, så det är fett konstigt, jag kom inte in. Jag ringde han på den där klockan här och så svarade han efter mycket om en. Fan, svarade inte, men jag ringde han på luren.
luren. Han svarar inte på snap eller någonting. Men nu är han på väg ner, verkar som. Så jävlar vilket fint väder det är ute idag. Fy fan. Det står typ 17 grader ute, men det måste vara typ 20 plus. Det är jätte, jätte varmt. Wow, vad nice. Där har vi han, där har vi han. Tjena bror. Ah, fan vad tid det tog. Vad hände? Vadå? Men ni hade ju kod förra gången. Jag vet, men det bytts in i alla så här keyless system. Om man inte bor, då kan man inte komma in. Så nu kan inte subs komma och attackera. Det är så. Det går inte. Ja, fan vad tråkigt. Planen är att dra ut. Det är fett fint väder ute. Alltså det är solen, det är så jävla varmt. Det är varmt i skuggan också. Det är inte ett moln på. Alltså jag ser inte. Alltså, kolla. Man kan gå så här searcha moln. Alltså what? Skriv i kommentar om du ser. Okej, jag ser fan ett moln där. Yes, ser du över era tunnet där? Ja. Ett litet streck typ. Ett litet cirrusmoln. Nej, men vi drar till stan. Det är fett varmt ute. Det är bra väder. Jag vet inte varför vi är inne och lökar. Så då har vi gymmar lite senare ikväll. Jag har bokat bord på stället. Jag har inte sagt vart det ska, men jag tror alla vet ändå. Men det får ni se sen. Men vi bokar bord där vi ska käka lite buffé sen ikväll. Så vi verkligen har såhär. Åh, det är så fucking alltså, jag vet inte nu, wow. Men ja, nu har vi till stan, kingar och alltså grejen var, förra gången jag och Samuel åt buffé där på kvällen. Fast det, då var vi bara här i Sjöstan. Jag höll lite på spy på toaletten. Ja, men det var det. Först tänkte vi äta lunch där på dagen och sen gymma. Men jag bara, hur fan ska jag palla gym efter det? Ja, det kommer aldrig gå. Så nej, vi kör på. All right, vi är i stan nu och vi går i Gamla stan. Jävligt fint väder som jag sagt 10 gånger. Men det är så jävla mysigt. Vi ska, alltså vi går i Gamla stan för att gå liksom lite. Det är fint väder. Och som Anders säger igen, tjena. Så det är, varför inte gå en liten promenad liksom, en promenix. Det är trevligt. Vet inte riktigt vad planen är. Vi, Theo. Kolla lite dojer eller någonting. Ja, just det, du ska ha dojer. Yes. Theo och några andra, de är vid en utservering som heter Josefinas. Vi kanske går förbi det, säger tja. Får vi se. Vi ska inte gymma förrän om några timmar. Så väldigt tid att bränna. Men det klagar man inte på. Vi måste dra en liten pre-workout meal också. Exakt. Någonting litet bra. Ja, det måste jag. Alltså carbloader lite. Jag har i alla fall inte ätit så mycket idag. Ja, det har inte det. Vi käkar frukosten, det är väldigt fint. Ja, den var lite bacon, ägg och en macka. Gott som fan. Tjena, så vi är... Nu är vi vid typ Sandvägen. Ja, det är vi. Slutet av Sandvägen. Ja, längst bort så är vi i Djurgården. Ja, vi tänkte glassa lite. Liksom varför inte? Ja, så vi tänkte... Vi backar ju Kungliga Motorbåtklubben för att... Trevliga båtar, trevliga personer. Och trevliga glassar, förhoppningsvis. Jag hoppas det nu. Jag har ju slit med er, Samuelit. Jag bara, nej, inte där, inte där, inte där. Vi ska bort hit. Vi har tackat nej till typ 20 olika glassställen. Så nu men jag hoppas på att de har korv med bröd, för jag är så jävla hungrig. Men ja, jag ska äta, vi ska äta med sen också. Ja, det ska vi göra. Ska äta som fan idag. Så nu ser vi vad de har här. Ja, det var ju tydligen jävla alltså, klagomål på det där valet, för att Samuel vill ha riktig glass. Ja, men jag trodde det är klart för fan. Jag vill inte ha en jävla GB-glass liksom. Ja, han vill tydligen ha en sån här mjukglass eller något skit. Alltså, GB-glass är nice, men det är så här, man tackar inte nej till en riktig glass. Ja, de hade inte korv med bröd heller, så jag är rätt besviken. Ja. Jag köpte en Nocco där en gång, kostade det 40 kronor. Värre än Arlanda. Ja, det är, nej, okay, nej, det är inget som Arlanda. Men det är lite utbud efterfrågan, så de gör fan de vill antar jag. Ja, men det är ju typ så som man kan säga. Då ser vi vad de har här då. Ponte Fiore. Update nummer 3. Det räcker inte heller så bra. Det vet typ vem den inväntade hovmästare och det och... Jag tror de bara hade käk också, så det är... Jag vet inte fan alltså. Jag vågar inte riskera att vänta i onödan liksom. Nej, så det har varit en liten dislike. Så nu går vi tillbaks dit, för där borta hade de vanliga kulglassar. Kran var inte dock så trevlig, men man får brösta den. Ja, och jag vill ha korv med bröd. Och gurkmajonnäs. NK korv och glass är typ så här. Ja. Guld, vi kanske rullar dit om det alltså, suger. Vi har gått från Gamla stan, vi har gått jävligt långt. Så ja, och vi har gått så här kringlig krokvägar. Så vi förtjänar en glassjävel, helt ärligt. Nu kommer den nissen tillbaka. Alltså om jag mår just nu, det är fan... Vänta, guld. Åh jävlar de har drängt den. Ja, jag vet, de bara daskar på. Inget snorri alltså. Nej. Ja, jag satt i kö till det här stället ganska länge nu och jag vill fan komma fram nu, jag blir sugen. Du är annars mjukglass där. Kom han direkt, ja. Du har ingen kö. Nej. Tjena, jag kör två kulglassar i bägare. Choklad och hallonsrobé. Finns det någon sån här topping bara? Ja, där. Upp till höger. Vart då? Ja, där. Lakrits finns det? Ja. Alltså, ett sån där lakrits. Exakt, den där. Topping är ju såsen, Samuel. Jaha, förlåt. Tjena, jag heter Samuel. Välkommen till en video. Jävlar. Oh ja, det här är en hallonsrobé kan jag tala om för er. Wow. Wow. Like. All right, vi sitter och chillar vid någon utservering. Jävligt trevligt här. Josefinas, vad händer? Cola Zero. De andra dricker annat kul, men vi håller oss nyktra som vanligt. Alltså han i kassan, han bara Cola Zero, jag bara Cola Zero. Han bara, ah, är det def eller?
Jag bara, ja. Eller egentligen inte, definitivt slut. Men man kan fortsätta lite smått om man vill, känner jag. Klockan är 17.13. 17.13, vi tänkte vara på gymmet 18.30 vid Odenplan. Så vi får typ, ska vi köka någonting in också, lite carbload. Så vi får börja rulla kanske om en kvart 20. Ja, en pizza, nästan, fan. Wow, all right, så nu är vi på Karlaplan, vi tänkte käka Subway. Jag tänkte käka Subway, dock vill jag inte käka så mycket. För jag är inte hungrig egentligen. Jag har bara carbloadat lite så att passet blir bättre. Det blir bättre med mat i magen liksom. Men jag tror jag tar en halv macka. Alltså, jag tror inte jag köpt en halv macka på Subway. Alltså, på typ 4 år kanske. Helt ärligt nu. Helt sjukt, vad håller jag på med? Men jag måste ju palla med buffé sen också. Så det är det jag tänker, så det är lite så här taktik. Ja, det var ju fan marginaler alltså. Shit, vi kom 3 minuter innan han sängde. Ja, men han var typ sub, så att det lastar. Han var typ det. Nu ska jag visa vad jag tror för macka är. Alltid. Alltså, ni kan den egentligen. Jag säger den då. Kör en halv chicken teriyaki, ostroganobröd. Vi kör vitlökssås. Kör lök, oliver, paprika, bam, sallad, starkost, bam. Skitgott. Han är rätt stor halv egentligen. Ja, eller? De är typ sådär, okej. Okay. Men det tar ju 2 tuggor sen är den nästa. Sen är den i kagen. Nu käkar vi där och sen drar vi. All right, vi är på väg timmet när vi sitter på bussen här. Och jag käkar den sabbe macka. Alltså, det är tomt. Vi snackar minuten nu. Vi snackar nog minuten, eller? Ja. Ja, det gick jävligt snabbt och det satt gott i kagen. Så jag känner mig redo och taggad för gym helt enkelt. Så vi syns när vi är där och fan vad kul det ska bli. Det är bra, jag har kört 10 minuter. Nu har jag kört det. Så det är bara för att komma igång. Det är fett skönt att köra cardio som uppvärmning. Passet blir så jävla mycket bättre sen efteråt, tror jag. Så kör cardio här. Och sen ska vi bara pumpa upp lite andra muskler. Sen ska jag visa er hur jag ser ut under. Det ska bli fett nice. Nu är vi på gymmet och jävlar, vad tycker ni? Nu får ni helt ärligt kommentera vad ni tycker om min def. Har jag gjort det bra eller dåligt? Jag kommer snacka lite längre in i videon, alltså väldigt snart. Kommer jag snacka om hur defen har gått för mig, vad som har varit lätt, vad som har varit dåligt. Jag kommer ge lite tips och tricks. Så vill ni höra allt det där, en liten summering om hela dieten de här 30 dagarna. Så kolla klart på klippet, för det kommer alldeles strax efter det här. Men i alla fall, jag sa att vi skulle dra och käka en buffé. Och det ska vi göra, vi ska dra till Pong buffé och käka middag, det kommer bli så jävla gott. Och glass och hela skiten. Glass och hela skiten, jag ser Alpsig står och ler bakom kameran där. Han är så jävla sugen, du vet. Jag och Alpsig har varit sugna på det nu typ 2 dagar. Vi sa det, vi planerade för 2 dagar sedan. Och det är bättre buffé nu på kvällen. För då finns det glass och grejer, dock är det skitdyrt. Men det är fett värt, nu ska vi fan lyxa till det. Men jag pumpade bara lite allting den här workouten. Jag körde bicep, jag körde bröst. Jag körde lite allting bara för att jag skulle få pump liksom. Så det skulle se bättre ut när man flexar, det var typ egentligen det. Så det här passet var inget speciellt egentligen. Men fan, nu är jag egentligen klar med dieten. Nu ska vi gå och käka gott, så häng med till Pong! Let's fucking roll over there! All right, nu sitter vi nu på Pong här. Sushi, varmmat, vad händer? Mår du? Ja, är du glad? Skitbra, sådär ja. Alltså, kolla här. Nu ska jag bara käka där och det ska bli så jävla gott. Så nu ska jag ligga ner och komma och njuta som fan. För wow, vi syns efter. Och då kommer jag förmodligen vara väldigt, väldigt mätt. Kommer rulla som en boll. Ses!
Såg folk när vi käkade klart och jävla var det gott eller? Det var ruggigt gott. Det var, alltså jag vet inte, Pong, det var liksom innan Deffen så var det typ en, två månader sedan jag käkade också. Så det var riktigt länge sedan och det här är typ bland det bästa jag vet. Det är så jävla god mat. Buffé och nu på kvällen är det så här glassbuffé grejer och massa grejer. Så vi öste på allt och lite till. Så sjukt nice. Men vi var lite smartare än vi brukar vara. För vanligtvis så bara äter vi tills vi stupar. Ja. Idag så är det lite lugnare så man ändå mår helt okej efter, vilket är skönt. Faktiskt, jag tog två tallrikar med sushi och tog en varmrätt, så här rejäl tallrik med varmrätt. Och sen så, lite testmaterial. Ja, så tog jag en tallrik men de var såhär, nu på kvällen har de såhär, massa såhär, vad ska man säga, lådor typ. Ja, med konstiga jävla grejer. Konstiga grejer, matgrejer, så jag tog typ en lite såhär vit boll och kollade vad det var i den. Jävligt speciella var den faktiskt, men den var trevlig. Men grejen, jag tänkte typ såhär, snacka lite om dieten och hur det har gått under de här 30 dagarna. Vad har gått bra, vad har gått dåligt? Ge lite tips och tricks om någon som kollar på videon vill göra något liknande. All right, så jag kan börja med att säga att första veckan så, ska vi helt ärlig, det var inte riktigt en def då. Man skulle kunna säga att jag hade deffat i 3 veckor, för första veckan jag låg på typ runt 3000 kalorier om dagen. Grejen var att innan deffen så hade jag inte gymmat på 2 veckor, jag hade varit sjuk och grejer. Och då är det inte så bra att komma tillbaka till gymmet och liksom börja deffa. Så jag åt runt 3000 kalorier om dagen och det är inte deff. Det är nästan så att det klassas som bulk. Ja, men det kanske är lite viktigt att göra så för att liksom kunna komma in i, ja, jag kan, jag brukar käka det runt 4000 kalorier om dagen annars. Jag kan inte gå från 4000 till liksom 1,5 till 2000 kalorier direkt. Så jag liksom trappade ner lite. Så det jag gjorde då var att jag käkade så här kaviar, riskakor och grejer och sånt. Och det är inte så jättebra. Just kaviar grejer, det är massa salt i det och salt gör så att vatten stannar kvar i kroppen och bla bla bla. Det är inte bra. Så första veckan så var, det var inte ens mycket cardio då heller, alltså det var liksom... Det handlade väl mer om att du skulle vänja dig till, alltså det var ju ändå rätt generellt väldigt clean mat. Ja, jag ändrade kost, nej exakt, jag ändrade kosten men det var fortfarande liksom lite större mängd än vad det varit nu de senaste 2 veckorna. Så det, ja, första veckan var väl lite så och sen var det ju typ bara att jag körde mer och mer cardio. Jag pallade mer på löpbandet, jag pallade mer på trappmaskinen, jag körde liksom, nu senaste dagarna har jag kört 15 minuter trappmaskin innan passet varje. Och det är typ så att då bränner man liksom 140-150 kalorier bara där. Och sen så kör man gympass, man bränner kalorier där, bam. Jag har kört mycket cardio hemma, eller det har jag faktiskt inte gjort. Nej, jag har varit ute och löpt två gånger. Ja, två gånger. Två gånger har jag varit ute och löpt, intervaller och sådär då. Och det är inte mycket. Och sen, men senaste veckan nu, jag bara talar om för er, eller senaste 4-5 dagarna, då har jag legat runt 1000 till 1500 kalorier om dagen. Ja, du har ju varit rätt oroad hur det här skulle gå. Ja, jag var fett orolig för att det skulle bli dåliga resultat. Att folk skulle bara, fan vad har du gjort Samuel? Eller det här är skitdåligt Samuel. Men, och nu ska jag faktiskt säga hur mycket jag vägde innan och hur mycket jag gått ner. Jag vägde 95 kilo innan deffen och 95 kilo morgonvikt. Ja, på morgonen. På morgonen alltså. För om ni vill ha er exakta, exakta kroppsvikt, väger på morgonen direkt. Inga ni kläder, ingenting. Kalsonger typ. Kalsonger, exakt. Och sen vägde jag 95 då, ganska exakt. Och sen så, nu vägde jag mig i morse och vikten låg på 87,3. Ganska, ja men 87,3 tror jag, ja det var 87,3. Jag har gått ner ungefär 8 kilo på 4 veckor, jag skulle säga att det är ändå rätt okej. Ja det är bra, alltså, det är bra. Och grejen är att du var inte så här, du var inte jättetjock innan. Nej. Så det handlar ju mer om att liksom slimma ner dig och kanske inte, alltså du skulle bort med fettet. Det var bort med fettet. Ja. Och grejen är att jag ska vara helt ärlig, sånt jag har kört jättemycket cardio. Det enda jag gjort, trappa ner lite på kosten, käka bättre mat. Typ, ja, bättre mat och sen är det bara typ 10-15 minuter trappmaskin varje pass och gymma. Jag har gymmat väldigt mycket också, typ 4-5 dagar i veckan har det alltid varit. Så det är bara det egentligen. Och sen nu senaste här dagarna, då har det varit väldigt lite mat. Men man vänjer sig efter ett tag. Första veckan i jobbet, sen kommer man in i rutiner, det funkar faktiskt. Men det är viktigt att liksom, som Samuel gjorde, alltså trappa ner lite stegvis. Gå för, inte direkt för, från... Chockar man bara kroppen rakt in, alltså du kommer börja tappa muskler. För då kommer den tro att, oj shit, vad fan, jag har inte fått mina vanliga 3-3,5 tusen kalorier jag ska ha idag. Då börjar den bränna ner på inte bara fett, men muskler också. Det är ju sjukt viktigt. Alltså för någon som Samuel som ändå har kämpat så mycket för sina muskler. Oh. Så vill han inte bara springa in i en deff där han tappar alla muskler. Och det är därför folk vanligtvis deffar i mycket längre perioder. Exakt. Och det här var ju en liten kickstart egentligen bara för din deff. Du kommer ju hur kommer du fortsätta? Ja, alltså jag kommer ju, det jag kommer göra nu, det att jag kommer, alltså frukosten ätet nu, jag diggar den som fan. Jag kör havregrynsgröt och jag kör lite bär på det och mikrar det.
och sen typ kanske någon proteinbar, eller så kör jag typ två stekta ägg eller bara två kokta ägg. Och det är runt 400-500 kalorier där, ja. Och det är en bra frukost jag blir mätt på och som är jävligt god också, så den kommer jag hålla kvar vid. Jag kommer fortsätta köra trappmaskinen eller cardio vid varje pass, för passen blir så mycket bättre har jag märkt. Du kommer igång, hela kroppen blir varm, du kommer in i huvudet. Ja, det är alltså, helt hela kroppen aktiverar ju bara, shit, nu är det träningsdags. Det här är ett stort tips alltså, när jag började gymma första året, jag körde alltid roddmaskinen 500 meter, det tog ungefär 2 minuter. Låter väldigt lite och det var det, men det räckte för att man liksom skulle bli lite svettig och man blev varm i kroppen, blodet liksom rullar runt lite. Och passen blir så mycket bättre, för man får så mycket bättre kontakt i musklerna på någon anledning. Och sen nu senaste typ 2 åren, då har jag liksom bara gått direkt. Vi har släppt lite det. Vi har släppt det, vi har bara gått direkt till att bara lyfta direkt. Och åt oss lite, lyfta på lite lättare vikter. Ja. Men alltså, man kanske tänker så här, shit, jag behöver inte aktivera hela kroppen, jag ska bara köra axlar idag. Nej. Men det handlar lite om att hela kroppen ska komma in, det är dags att träna. Ja. Så, och att man vänjer allting. Alltså egentligen typ alla mina pass har nästan varit bra nu när jag har kört cardio innan. Så vill ni få dunderpass, kör 10 minuter uppvärmning i början. Så ni svettas, bränn ungefär runt 100 kalorier. Och sen bam, kör ni er styrketräning. Tro mig, ert pass kommer bli så mycket bättre. Och det kan jag lova er, verkligen. Jag kommer fortsätta med det. Jag bränner kalorier och passen blir bättre. Och man blir rätt, alltså man blir piggare. Man blir typ man piggare, igång. Ja, man kommer igång, jag mår typ bättre, helt ärligt. Så fett skönt. Dock, alltså en diet nu, ska vara helt ärlig, en def är ingenting jag egentligen rekommenderar folk till att göra om du inte är överviktig. Liksom för en def i vår ålder är ganska onödigt. Ja. Men det här gör, en def gör man ju liksom om man ska tävla inom bodybuilding och det skulle inte jag göra. Jag gjorde det mest för att jag märkte att wow, jag har gått upp. Jag var ju på Teneriffa, jag käkade skit i en vecka. Veckan innan jag käkade skit, jag gjorde ingenting på 2 veckor. Jag åt skit. Jag gick upp jättemycket, jag blev tjock. Folk säger nej, Samuel, du är inte tjock, lägg av. Men jo, helt ärligt, för mig var jag tjock. Och jag ville bara bli av med det och typ se ut som jag var innan. Det är folk som skriver till mig på Instagram som har gymmat så här några månader eller typ ska börja gymma eller har gymmat typ ett år och de vill redan börja deffa och de skickar bilder på hur de ser ut och de ser liksom helt normalt ut, alltså varken tjock eller smal, och de vill så här deffa för att mina muskler måste synas mer. Men det finns ingen anledning till att du ska deffa när du är 16 år gammal, har gymmat ett halvår och vill ha synare muskler. För vad? Ska du tävla? Nej. Är du tjock? Nej. Alltså det är så här, grejen är att de andra som bryr sig om de som har 6% body fat, det är de andra som har 6% body fat, ja, alltså tro typ bodybuilders. Så ingen, alltså ser en brud sex rutor på din mage, de skiter i om det är veins runt. Det är, alltså de flesta tycker fan det är äckligt. Ja. Vilket är lite roligt. Nej, men sådär, så att alltså en form som folk strävar efter, det är kanske inte de idealen. Nej, och ska vara helt ärlig, och vill du gå på en diet, då kan jag säga så här, under din def när du deffar, du bygger inte mycket muskelmassa kan jag säga. Nästan så att du tappar muskelmassa om du inte gör defen väldigt, väldigt bra. Och sen är det ju så att du blir fett svag på gymmet också. Du kan inte liksom ta nya PBs eller någonting, så det är skittråkigt att gå på diet, det är inte kul alls, du kan inte äta gott. Så det finns, alltså, def ska man göra för att man typ ska tävla egentligen. Eller ja, om man är tjock och vill bara tappa lite. Alltså så här, en månads def är ingenting liksom egentligen. Nej. För ska du tävla och gå på en diet, då är det ju månader vi snackar. Ja, då snackar man, då är det kanske man lägger upp det på 3 månader. Olika mer etapper. Helt plötsligt bara, ja, det är massa olika grejer. Men ja. Okej, ska jag ge mina tips nu till en def, om ni vill ändå göra det här. Då ska jag säga att, helt ärligt nu, alltså the key, alltså nyckeln till allt egentligen, det är ju cardio, tyvärr. Ja. Tyvärr är det konditionen. Drick mycket vatten. Försök hålla borta från saltet, för det är salt inte bra. Ja, det binder ju vattnet i kroppen, så exakt, allt vattnet exakt ska vara kvar. Så kör cardio och drick mycket vatten. Vattnet lurar kroppen att du är tillfälligt mätt. Ja. Och det är bara allmänt bra med vatten också. Du svettas mer när du dricker mer vatten. Och när du svettas, ja, då bränner du kalorier. Så. Yes. Och då var jag tillbaks och min kamera dog igen. Jag tog min minneskort, jag tog att radera en grej. Men varför gjorde den här dieten, för att liksom bara avrunda det med? Kort sagt är det väl för att jag, som jag sagt 100 gånger nu, jag gick upp för mycket, speciellt under Teneriffa-resan. Det var pizza, hamburgare varje dag, munkar, skit i frukost. Det var veckan innan det, jag käkade dåligt också, jag gymmade ingenting på 2 veckor. Jag gick upp som fan, jag kollade tillbaks på bilder och såg liksom bara jävla mycket smalare var ansiktet. Jag hade bättre magrutor, jag hade mer veins. Och det fanns inte längre. Och det var liksom typ sorgligt, helt ärligt. Det var. Och sen, jag streamar väldigt mycket, jag streamar på Twitch och lite på YouTube ibland. Men Twitch streamar jag väldigt på mycket. Och jag får frågan, inte bara där, jag får på Insta DM också, väldigt, väldigt ofta, varje dag typ. Bara, hej Samuel, jag är tjock, jag är viktig, jag vill gå ner i vikt, hur gör jag? Vad är ditt tips liksom? Och jag har sagt det så många gånger i mina streams och jag liksom har sagt att det är inte svårt att gå ner i vikt, man kan göra det lätt, man kan göra det roligt. Och jag vill säga, jag har sagt så här, bara någon gång ska bevisa för att det är inte så jävla svårt. Och
Det var typ lite för att vi ser också att man kan göra det. Jag körde en 30 dagars def när jag gått ner 8 kilo. Och det har inte varit överdrivet jobbigt. Det var jävligt kul om jag ska välja. Jag har mått bra när jag kört min cardio, när jag ätit bra mat. Och det är väl lite för att inspirera er också, helt ärligt. Så jag hoppas väldigt många typ kan ändå ta lite tips och tricks från den här serien. Jag hoppas ni har diggat det liksom. Så får vi typ ta avrunda. Ja. Så glöm inte att lämna like om du diggar videon eller serien blir det för den sista episoden. Och prenumerera på kanalen nya. Kommentera om några frågor eller synpunkter, allt möjligt. Jag läser allt. Eller typ andra videoidéer bara. Andra videoidéer också. Och gå in och följ min Instagram, SampeV2. Gå in och likea senaste inlägget. Det ligger uppe nu, din transformation builder. Gå in, ja, lägg in lite follow, lite likes, lite kommentarer. Det uppskattas alltid. Så SampeV2 på Instagram, in och följ. Och ja, nu ska jag fan dra hem. Ha det jävligt bra. Så tack och hej. Hejdå.